Okej, så det som jag ska prata om idag är då Ludvig Fleck, uppkomsten och utvecklingen av ett vetenskapligt faktum, som är, den finns då på svenska, men den finns inte digitalt på svenska, vad jag vet. Men den finns på engelska och andra språk tillgänglig på nätet. Men i den här så har vi ju inledningen och sen så har vi de två första kapitlerna. Och egentligen så här, när man tittar på den så egentligen vill man läsa hela boken, men vi får ju hålla nere sidantalet på grundnivå. Så att det är de här, och jag tänkte att jag skulle gå igenom lite detta sida för sida, höll jag på att säga, de här två kapitlen helt enkelt, vad de innehåller och hur det sen då också delvis relaterar till det som vi har pratat om innan och det som vi kommer att prata om på kursen. Och ett sätt att läsa Ludvig Fleck och det som har så att säga blivit sättet som man idag tänker om Fleck är ju att han är en föregångare till den moderna vetenskapsteorin och någon som då skriver före Thomas Kuhn och som föregriper vissa typer av problem som inte var i hans tiden var inte mogen riktigt för de här idéerna och det som den här boken då var ganska så oupptäckt och passerade obemärkt under en ganska lång tid. Någonting om Fleck då. Så han dog 1961 och först året därefter så blev han egentligen känd för en bredare publik. Eftersom Thomas Kuhn då nämnde att han hade blivit inspirerad av Ludvig Fleck. Jag vet inte om det var i första utgåvan eller i någon av utgåvorna då utav The Structure of Scientific Revolution så skriver Kuhn då att mycket av de här idéerna kommer ursprungligen från Ludvig Fleck. Och då helt plötsligt så började, eftersom Kuhn var så populär så valde förlagen att ge ut på nytt och översätta och så vidare. Och då spreds tankarna till en bredare publik. Ludvig Fleck var, precis som Wienkretsen då, bestod av en massa fysiker som hade en bakgrund någon annanstans än vetenskapsfilosofin, vetenskapsteorin, så var Fleck då en medicinare och naturvetare. Hans stora verk under sin livstid och det som han själv såg som det stora var ju massvis med artiklar i immunologi, serologi, sjukdomar och så vidare. Och han arbetade även som en praktiserande läkare i Lviv, eller Lemberg som det hette på den tiden, när det var så. Han är ursprungligen född då i det österrikisk-ungerska imperiet, som sedan blir Polen ett tag, och sedan så kommer Ryssland och invaderar, och sen så kommer Tyskland och invaderar och så vidare. Och det är ju i den här så att säga miljön utav flerspråkighet och många olika så att säga polsk, ukrainsk, mycket då influenser från tyskspråkiga miljön och så vidare, eftersom det var Österrike, Ungern och så vidare. Och sen när tyskarna tar makten så hamnar han i Auschwitz och koncentrationsläger helt enkelt då, på grund av hans judiska bakgrund. Och senare i Buchenwald, och han överlever då. Är det någon gång som man har kunskap kan vara viktigt så är det här då. Han överlever eftersom han får i uppgift helt enkelt att vaccinera. Eftersom han kan sina vacciner och han kan både forska om och administrera vacciner, så får han i uppgift att i koncentrationslägren helt enkelt hålla borta olika sjukdomar då som härjade i koncentrationslägren. Och att vaccinera och behandla personer i koncentrationslägren. Han sen då efter andra världskriget så lever han några år till i Polen och sedan så emigrerar han till Israel och dör. Han då som sagt publicerar i huvudsak medicinsk litteratur, men han publicerar då bland annat det som är det mest kända då, den här uppkomsten och utvecklingen av vetenskapligt faktum och några till artiklar. Det här var mer än vad jag visste, men jag har en kollega, doktorandkollega där uppe som har stenkoll på Fleck.
och visade mig att han publicerade vetenskapsteoretiska, vetenskapshistoriska, vetenskapsfilosofiska essäer under sin livstid också. Men många av de här då är ännu inte översatta från tyska eller från polska som han också skrev på. En intressant person. Och den här boken då är från 1935. Vad var det som, är inte Poppers bok från 34 va? Eller någonting sånt där. Logic of Scientific Discovery. Så det är precis i samma, och många av vinkretsens så att säga bärande texter är också publicerade här under 30-talet. Men man kan säga då att i modern vetenskapsteori så är det först under 80-talet framförallt som man då börjar att läsa översättningar av den här boken och faktiskt börja använda hans begrepp i modern vetenskapsteoretisk forskning, framförallt då tankestilar och tankekollektiv som den här då introducerar. Och då kan man väl säga då att i den här prologen så får vi då, varför tänker vi att det här är någon form av startskott eller en urtyp till den moderna vetenskapsteorin så som den bedrivs i, ja, som i innehållet på kursen modern vetenskapsteori, så är det tre saker som man redan kan hitta i den här korta prologen på en och en halv sida ungefär då, att dels så är han en sån här kritiker av vad han då kallar för liksom den samtida epistemologin, och det då är ju framförallt då vinkretsen. För att han menar då att vinkretsen gör det lite lätt för sig. Deras exempel är antingen från liksom vardagserfarenheten, en stol är en stol, en bord är ett bord och så vidare sådär och sådär. Eller då från fysiken. Och det var vi också inne på lite på seminariet här då, liksom att den här idén om så att säga att det är möjligt att reducera ner till minsta verifierbara bitar. Ja, men det är klart att den är ju ganska så liksom intuitiv när det kommer till vardagserfarenheten. Jo, men nu tar vi ett begrepp här. Stolen är grå och sen så har vi liksom enkla fakta väldigt nära oss och sådär. Men också då inom fysiken så finns den där så att säga, när vi hittar de minsta beståndsdelarna eller de enklaste delarna eller de mest så att säga den enklaste förklaring till en naturlag, så har vi säker kunskap. Och då finns det ett problem där att när vi använder antingen vardagserfarenheten eller fysiken som modell för all kunskap, så tar vi lite den lätta vägen. Och hans exempel då i den här boken är från medicinen. Medicin och vad vi idag skulle kalla för mikrobiologi, immunologi, serologi och så vidare. Det var ju inte helt uppenbara kategorier vid den här tidpunkten då. Där han har ett argument om att när det kommer till sjukdomar och medicinska faktum och medicinska förhållandet mellan faktum och att läkare faktiskt behandlar patienter och så vidare, så är saker och ting ofta lite mer komplexa och inte går att på ett enkelt sätt reducera ner och bygga en stabil bas för då helt enkelt. Och sen då finns det redan här en kritik mot den samtida perceptionsteorin, och jag vet inte riktigt vad som menas här, det framgår inte riktigt vad den samtida perceptionsteorin är då, men just det här att observation alltid, och det här har vi varit inne på tidigare sådär, till exempel Wittgensteins ankare och så vidare. Men att man utgår väldigt mycket från att men vi har två ögon och vi kan så att säga registrera omvärlden visuellt. Ett slags seendets förrangsställning. Och det blir också någonting då som är mer komplicerat i medicinsk kunskap kan man säga då, att vi har idéer på 1900-talet och 1800-talet om bakterier och virus och så vidare, men det är saker som vi ännu inte kan se, studera, mäta, väga och sådana grejer, utan det som vi oftast har tillgång till med våra sinnen är ju liksom att när det uppstår bölder eller folk får feber och sådana där saker kan vi mäta, mycket mer högnivåfenomen då, medan den där orsakerna, det som ger upphov till det, bakterier och virus och sånt här, det har vi inga så att säga bra mikroskop och metoder att studera dem direkt. Så att det mycket är indirekta resonemang då. Och det där komplicerar den här perceptionsteorin om att
fakta och en slags visuell verifikation av de här, så kan vi inte tänka att det är det som är motorn när vi ska titta på olika sjukdomar. Och i det här fallet så är det syfilis som är så att säga fallet i hela den här boken. Och sen då så finns det också någonting som är en liten modern tanke som vi hittar hos Kuhn och som vi hittar hos mycket så här samtida vetenskaps, sociologi, vetenskap och teknikstudier. Det här med att använda framstegets forskning som facit. Det är någonting som man delvis kan beskylla vinkretsen för då, att vi har så att säga den där forskningen som har bevisat en massa saker som har lett till en massa ny banbrytande kunskap och som dessutom har visat sig vara säker. Vi tar den och sedan så använder vi den som en slags idealmodell för kunskap. Men om man tittar då på hur forskning går till i praktiken, när den präglas av osäkerheter, när den kanske präglas av att man måste begränsa sig, man kan inte göra obegränsat antal observationer, man kan inte göra vissa experiment och så vidare, så får vi då liksom en bild som inte bara går att säga att vetenskapen går från okunskap till kunskap, från osäkerhet till säkerhet, utan det finns mera dynamik då. Och det som den här boken då handlar om är syfilologins, eller syfilis som sjukdom, och dess så att säga vetenskapshistoria kan man säga, först och främst då. Och då menar, så syfilis var någonting som man upptäckte och började beteckna på 1400-talet, och än idag så vet vi inte exakt var det kommer ifrån, men det första liksom när man började säga att oj, här har det dykt upp en hemsk sjukdom, var på 1400-talet, och det, jag tror att det var när fransmännen var och krigade i Italien någonstans, och sen så kom de soldaterna tillbaka och så visade de sig att de fick massa stora bölder och så vidare. Så därför så började man kalla syfilis för franska sjukan, någonting som liksom en beteckning som hängde med länge sådär. Men då, så att säga på 1400-talet, så ställer sig frågan Fleck då, att vad händer här då? Syfilis är någonting, det finns ingenting som, ingen vetskap om bakterier, det finns ingen vetskap om liksom det mikroskopiska. Utan då menar Fleck att det som händer här är att tänkandet och forskningen kring syfilis, när man försöker skapa kunskap om detta, så gör man det mot en fond, en dominerande tankestil. Och på 1400-talet så fanns det några olika tankestilar som så att säga nästan alla medicinska fenomen underkastades då. Det ena var liksom astrologin, som var den första förklaringen då, att ja, men när planeterna står i vissa konstellationer så blir vi mottagliga för sjukdomar. Då inträder någon slags kosmisk obalans, och då så det är det som är orsaken till att folk får syfilis här. Och det visar den här bilden här då från 1484. Där här har vi någon som har syfilis, man kan se på benen här, har en massa bölder. Och sedan så är det liksom påverkat utav de här olika stjärntecknena, stenbocken, lejonet och sådana grejer. Att det liksom fanns så. Och det här var liksom en förklaring till varför man fick syfilis. Liksom. Man kunde spå det i liksom astrologiska sådana här. Ja, jag vet inte riktigt, det här är bara en av flera tankestilar. Varför skulle den vara fel? Men sen så fanns det då också, det här sammanföll ju också då med en utbredd religiositet. Protestantismen är inte ens uppfunnen här än. Men vi har då liksom att det här också var någonting som var ett straff, en synd man fick för att man hade legat runt helt enkelt. Och man kallade det för lustsot, att man fick så att säga, på grund av att man inte kan kontrollera sina lustar, för att det var ganska uppenbart vid tidigt stadium att det här var någonting som kunde överföras sexuellt, så var det som ett slags straff då, för att man hade begått de här syndiga handlingarna. Jag menar, i princip all sexualitet utanför det heterosexuella äktenskapet var ju förbjuden. Förutom att man gjorde massa undantag för så här kungar och sånt där, liksom man fick göra lite som man ville, för det var ju de som hade makten då, va? Men det fanns då liksom den här idén då om att syfilis uppträdde också som ett straff för en synd som man hade begått. Det var Thomas Aquinas.
Det är lite tidigare med Thomas av Aquino, va? Men det är det, det är väl en parallell. Ja, jag tänkte det, det ja. Men den här var ju utbredd, alltså både som ett filosofiskt teoretiskt problem, teologiskt problem. Vad där innebär synden och vad händer när vi så att säga har syndat och hur funkar det egentligen när Gud bestraffar dem? Hela liksom gamla testamentet är fullt av att Israels folk bestraffas för sin syndighet. Så att den där mekanismen är ju så att säga 1200 är det som just det. Och så det var någonting som man räknade med liksom, inom forskningen, så här måste det ju vara. Men också då i de bredare folklagren, det fanns en acceptans för att om man gör synder, det här var någonting som hela tiden man mässade om på söndagar i kyrkan, att om ni begår synder så händer detta och händer detta och händer detta. Det var ju liksom ett sånt där. Men detta hindrade ju inte då att det fanns medicinska praktiker. Så trots att man kan ju tänka sig att det skulle hindra då. Om det är Guds straff att jag har fått bölder så är det liksom, låt det vara då. För att då är det ändå liksom, det är lika rätt att jag får det liksom. Har jag gjort detta så är det mitt straff och jag får ta det liksom. Men så tänkte man inte riktigt då. Utan det fanns då så att säga en medicinsk praktik där man då, och detta kallar liksom, som var ganska så empirisk även så här tidigt. Det vill säga man testade sig fram och såg att till exempel om man smörjde massa kvicksilver på de här bölderna så motverkade det lite liksom. Om man till och med kunde liksom spruta in och dricka kvicksilver och sånt här. Problemet är ju att man blir förgiftad av det här kvicksilvret, så att det är frågan om det egentligen var så mycket bättre. Men man lyckades i alla fall liksom empiriskt genom sin erfarenhet få till att det där med kvicksilver är en möjlig väg då. Utan att veta vad det egentligen var man behandlade. Så här är ju också någonting då som är lite mer specifikt för medicinen, att det finns ju massa saker som empiriskt ibland lindrar sjukdomar och sånt här. Och utan att man vet varför. Och man testar allt möjligt så här. I arsenalen så finns det bland medicinarna vid den här tiden massvis med örter och sådana grejer. Och sen så uppträder en ny sjukdom och så testar man. Och så lär man sig genom erfarenheten. Det fanns då en slags, den här kausalförklaringen till syfilis, antingen om vi har astrologi eller en religiös kosmologi här då som straff, den grundade sig på sådana här etisk-mystiska principer, medan då den här behandlingen som man ändå började med här, och man försökte på många olika sätt med allt möjligt, liksom kalla varma bad och bastubad och svettas ut och sånt här. Samtidigt då så den liksom dominerande teorin här om kroppen, när vi kommer till det lite senare, är ju liksom det här med balanser i vätskor och sånt. Det är Aristoteles ursprungligen, ja precis. Och det är då den så kallade dyskrasiläran. Och den säger då att om du har en slags felaktig blandning av dina kroppsvätskor, så hamnar man liksom i en slags obalans då, som är naturvidrig eller sådär. Att man kan bara ha liksom melankoliska vätskor och flegmatiska vätskor, och de här, man kan så att säga ha förhöjda temperaturer i vätskorna eller för låga temperaturer. Och då den här dyskrasiläraren som då liksom gjorde anspråk på att förklara nästan alla sjukdomstillstånd mer eller mindre. Den hade ju då olika terapier där, till exempel att man tänkte sig att om man hade för mycket blod eller en obalans där, så kunde man liksom tömma ut blod och så vidare då. Så det fanns så att säga en form här från Aristoteles elementlära fram till och också då genom den skolastiska naturfilosofin och så vidare, så vänder man sig till den här elementläran för att försöka förklara alla möjliga typer av sjukdomar. Och här härjar ju pest och kolera och sådär. Syfilis är ju en av flera sjukdomar, men en sjukdom som var väldigt farlig, som kunde leda till att man förlamades, men kunde leda till att alla möjliga typer av kroppsdelar ramlade av och sådär. Livsfarlig sjukdom fram till
penicillinet i princip. Men då dröjer det då enligt Fleck här fram till 1800-talet och kanske till och med 1800-talets slut då, när man så att säga började vända om sättet att tänka, att hitta en annan typ av indikator på syfilis. Man började då undersöka delvis genom att bryta mot den här dyskrasiläran efter till exempel, man fick också instrument som kunde mäta liksom blodkroppar, salthalter, äggviteämnen, hemoglobinhalter och så vidare då. Men när det kom just till syfilis då, så hittade man ingen sån här direkt på ett uppenbart sätt en indikator som säger att nu har vi hittat någonting, detta är syfilis då. Så man letar sig fram här och det är först 1905 då som man upptäcker och den här spirocheta palladia, spiroketiska formen på en bakterie helt enkelt. Och här finns det ur original, jag hittar den här på Wikipedia om jag vill läsa ursprungsartikeln, tyvärr på tyska då, men det som mikroskopet här då och fotot, har man fotat in i mikroskopet här, visar då de här spiralformade bakterierna då, som då ger är det som ger upphov till syfilis. Och så här ser vi då liksom en slags sätt då att så att säga från kosmologi till det här då, genom mikroskopet så ser vi att här är någonting som en bakterie helt enkelt. Och detta gav också upphov till någonting som kallas för Wassermann-testet eller Wassermann-reaktionen då, som Fleck skriver mycket om då. Och här har vi en mer modern bild med något sån här elektronmikroskop på en sån här spiroketa bakterie. Och det var också då en annan forskare här som, här på den här bilden så ser vi hur man då, alltså att Wassermann-testet då gav ett serologiskt antikroppstest. Och det är egentligen samma sak som när man tar sådana här snabbtest i näsan på covid-19. Det är också ett serologiskt antikroppstest. Den visar förekomst av antikroppar som då har bildats för att bekämpa den här bakterien. Och det som var fördelen då med det här Wassermann-testet var att det här var någonting som man kunde applicera och administrera ut här. Så här på den här bilden här uppe så ser vi, det här är från USA, jag hittade den här på Wikipedia, den här bilden också. Där man började screena befolkningen för syfilis då. Man fick problem med detta och framförallt bland invandrade arbetare då. Så tänkte man att vi vill inte ha något problem med syfilis här, men nu har vi ett test på samma sätt som covid-testet nu kan liksom administreras. Vi kan köpa dem i livsmedelsbutikerna och så skrapar vi näsan då. Och det här blir ett viktigt steg i folkhälsoarbetet. Men det som Fleck tar upp här och det som är hans liksom teoretiska problem, det här är en slags bakgrund och det här är hans liksom historiska fallstudie. Hur har det här liksom syfilisbegreppet så att säga uppstått? För att redan på 1400-talet så kallar vi det här för syfilis. Vi ger det ett namn och vi tänker att det är någonting där som vi kan beskriva. Och sen så har vi under så lång tid så har vi liksom beskrivit syfilis fast med helt olika utgångspunkter. Det är ju liksom en milsvid skillnad mellan att läsa astrologiska saker och sedan ha sprutor och mikroskop och så vidare som beskriver det här på ett helt nytt sätt. Men vi kallar det fortfarande för syfilis. Så det som då fläktar upp är att ett sätt att tänka då, det är att vi tänker så här att men nu har jag upptäckt den här spiroketa pallidia och nu har vi hittat ett objekt där ute i naturen. Och då så kan vi så att säga sätta det här syfilisbegreppet på någonting som faktiskt finns. Vi kan verifiera det om vi tänker oss vinkrets här. På samma sätt som begreppet stol och så vidare, så kan jag titta på en stol här och så kan jag liksom hänvisa. Jag kan verifiera detta. Men det som då Fleck tar upp, det är att så enkla förhållanden är det inte när det kommer till de här medicinska faktumen. För att det här är ju egentligen så att säga en bakterie och dess spiralformade
kropp eller vad man ska kalla det för då. Och det finns inte ett sånt här enkelt 1-1 förhållande mellan detta och syfilis. Som syfilis är ju liksom när man börjar få bölder och drabbas av olika saker, förlamning och sånt. Och vi kan inte bara säga att det finns ett 1-1 förhållande. På samma sätt som covid-19, sekvenseringen av det här viruset. Det finns inte ett 1-1 förhållande mellan det faktiska, empiriskt verifierbara, mätbara objektet och om man hamnar på intensiven eller vilka symptom sånt man utvecklar. Så då skriver Fleck att syfilisbegreppet måste då undersökas som en tankehistorisk händelse, som ett resultat av utvecklingen av sammanträffandet av ett antal kollektiva tankelinjer. Så här, och det här kan vi också sen kanske relatera till Popper här då, att det, vad Fleck gör här är att säga att okej, så inom ramen för den här astrologiska kosmologin så finns det ett slags kollektivt sätt att tänka om detta, en viss typ av tankestil och som upprätthålls av den tidens forskare. På samma sätt som, och det är någonting då som ger begreppen sin innebörd. Begreppet syfilis går inte att härleda till en yttre extern referent bara på ett enkelt sätt, utan innehållet och så att säga betydelsen av begreppet är någonting som är ett, så att säga, en del av ett kollektivt paket. Och Thomas Kuhn kallar detta för paradigm, såklart, att ett begrepp blir bara meningsfullt inom ramen för ett paradigm. Men det här skriver Fleck 30 år tidigare. Samma idéer som finns här då. Att, en bredare idé. Ja. Låt oss säga att här tar du hela historien i beaktning, men att skulle bara ta det hela paradigmet i beaktning, så att du kan jämföra mellan paradigmen. Precis. Jag tänkte på någon kunskap från tidigare paradigm som du kan ta med dig i det nya. Sådär. Precis. Där har vi en jättebra seminariefråga sen, för att det finns en viss sak som man kan bända och vrida på här lite då. Så att, här säger ju då Fleck här att det finns någon form av kontinuitet här, att ett begrepp då, det har ändrat innebörd och så vidare, vi har bytt ut vad det är som orsakar syfilis från stjärnornas konstellationer till en spiralformad bakterie, men det finns ändå någonting som, där historien verkar på den samtida användningen, och det finns det ju inte om det finns ett inkommensurabilitetsbrott mellan då. Men det där tänker jag mig en perfekt seminariefråga för att gräva lite i och se vad man egentligen hittar där. För att det går också att läsa andra saker. Vi vänder på klassrummet igen. Ja. Men då tänker han då att det finns då liksom att till exempel då den här föreställningen om elementlära och balanser i blod och vätskor och sånt då. Att det kan då finnas, när det här upptäcks på 1400-talet så råder det kanske då ett slags förvetenskapligt kaos. Men att idéer och begrepp så att säga kan förordna och bli till dogmer. Och det blir det här begreppet kanske då under 1400-, 1500-, 1600-talet. Det vill säga begrepp, när de används och etableras så stelnar de till och vi får en ganska så hård användning av ett begrepp. Så att om vi skulle få syfilis på 1500-talet så är det inte så mycket annan innebörd vi kan lägga i det än att antingen så var det liksom orsakat av stjärnkonstellationerna eller för att jag hade gjort en hemsk synd och legat med någon utanför mitt äktenskap och sådär, och det här är mitt straff. Det är svårt att tänka utanför en dogm, om man säger så. Så att begrepp kan så att säga stabiliseras eller fördogmatiseras då. Sådär. Men då så kommer vi till då, vad finns det då för kontinuitet då? Så då skriver Fleck här att det finns ju då en massa uridéer, eller vad man ska kalla dem då. Så att på 1900-talet när man forskar om atomer så använder man sig av liknande sätt att skriva om atomer och tänka om atomer som man gör. Och det här kan vi spåra, de här tankarna kan vi spåra ända bak till Demokritos då, och de grekiska atomisterna. Men
Det som då är intressant och en mera likhet med vad Kuhn säger om så att säga kommensurabilitet och då är ju att okej, okay, det är samma ord. Den relativitetsteoretiska definitionen utav, eller begreppsanvändningen av atom är samma ord som man använder hos Demokritos. Och vi kan fortsätta använda, vi kan kalla saker och ting, vi kallar för saker fortfarande för atomer. Vi har ett vitt begrepp sådär. Men däremot så blir det svårt att avgöra sanningen då genom historien. Så vi kan inte använda samma verifikationsprinciper till exempel för ett experiment som involverar atomer på 1900-talet. Vi kan inte överföra den så att säga verifikationen till en grekisk uridé här eftersom tankestilarna och tankekollektiven har förändrats trots att begreppet finns kvar. Så det finns också den här att kommensurabiliteten här är delvis villkorad när det kommer till när vi väl ska avgöra om vi har rätt eller fel begrepp och om det är sant eller falskt det som vi påstår. Och det här hänger samman med, och nu använder jag begreppet anomali här då, fast det använder inte Fläck här. Så att jag konifierar Fläck här. Men egentligen så är det Kuhn som är fläckad. Och det där är ju en ordvits som man kan syssla med. Ja. Kuhn är allt annat än fläckfri, sa min professor när jag läste grundkurs i vetenskapsteori. Och ja, det var ju... Men i alla fall, då menar han att det finns liksom så här stadier utav hur man hanterar anomalierna. Det här är ju någonting som Kuhn är väldigt inspirerad av. Mm. Så när man till exempel befinner sig, det är en sak, man kan avfärda en anomali på grund av att den helt enkelt är otänkbar. Så på samma sätt då som att på 1400-talet så kunde vi inte tänka överhuvudtaget i termer av bakterier. För det fanns inte några varken teoretiska eller empiriska resurser för att tänka en bakterie. Det fanns inga mikroskop på det liksom empiriska planet. Inga mikroskop, mätmetoder och till bra instrument och så vidare. Men det fanns heller ingen teoretisk grund för att det skulle kunna finnas någonting som bakterier. Det som finns är kroppsvätskor som kan stå i obalans med varandra. Men det kan liksom inte finnas i det här tankestilen någonting sånt där bakterier som lever och smittar. Men avfärdar man då om man inte vet om det? Ja, det är ju ett... Det är väl snarare så att den som kommer och säger du, jag vet vad det beror på. Det är en bakterie till exempel. Och så säger man det på... Så säger man, det går inte ihop. Det går inte... Jag förstår inte vad du menar, ungefär så. Och sånt där kan ju då... Eller när man liksom upptäckte ett dinosaurieskelett liksom. Det är otänkbart att tänka det där som en dinosaurie. Så vi avfärdar det som ett monster. För att det finns inget sätt att förklara det på ett annat sätt. Det där måste ju vara från en annan planet eller från en annan värld, verklighet. För vi har inte fått något begrepp om evolution och historiskheten. Vi tror fortfarande att jorden är 6000 år gammal. Så att det finns ju inte ens en möjlighet att tänka 65 miljoner år tillbaka i tiden. Men en annan då är att anomalierna här då som dyker upp kan bli osedda. Det vill säga att man helt enkelt letar inte efter dem. Och om man råkar stöta på och se dem så går man vidare och tänker att det här inte är något viktigt. Men man kan också då, och här kommer vi till Merkurius rörelser som Fläck skriver om här, att vi kan aktivt förtiga att det finns någonting i vårat teoribygge här som inte riktigt stämmer. Och då skriver han, och jag vet inte om det här är sant eller inte då, men just då liksom planeten Merkurius där, den betedde sig inte som alla andra planeter och det var någonting som inte gick ihop i ekvationerna och beräkningarna om hur en planet skulle göras då. Så då valde man helt enkelt att inte berätta så mycket högt om det. Utan istället så lyfter man fram det som man kunde beräkna, det som man visste snarare än det som man inte visste och inte riktigt kunde förklara ännu.
en sån process då liksom. Motsvarigheten skulle väl vara så här att vi vet ju att det här coronavaccinet har bara en 80-procentig effektivitet och så vidare, men vi skriver inte det i broschyren här som uppmanar dig att gå och vaccinera dig, utan då skriver vi det som om att det här vaccinet är helt nödvändigt och jättebra. Sådär. Nu gör man kanske inte så idag, det var ett dåligt exempel kanske, men så är det då. Och sen finns det en annan process här som man beskriver som man skulle kunna kalla för dogmatisk överdeterminering. Så om vi så att säga till exempel tror på den astrologiska förklaringen till syfilis och den är så att säga en dogm, så tar vi allting, som allt nytt som händer, alla nya sjukdomar som råkar dyka upp här, och sen så pressar vi in den i den här förklaringsmodellen eller teorin om balansen i vätskorna då. Allt nytt som dyker upp här, så tänker vi inte på dess egna villkor. Ja, men vänta nu får vi undersöka det här på sina egna villkor. Utan då säger vi, någonstans i den här perfekta teorin som vi har om kroppsvätskor så passar den där sjukdomen in. Den nya passar in. På samma sätt som när vi åkte till en ny kontinent så tog vi Carl von Linnés system. Och så visste vi att det där systemet är bra. Så vi pressar in alla nya djur vi hittar som aldrig har sett tidigare. Eller vi europeer aldrig har sett tidigare. Och så stoppar vi in det i det här systemet. Och då är det så att säga, systemet i sig ifrågasätts aldrig. Utan vi får en slags överdeterminering baserat på grunden. En dogm om att det där systemet är rätt helt enkelt. Okej, okay, så vad innebär då begreppet tankekollektiv och tankestil? Och jag har letat fram lite definitioner som kommer här i andra kapitlet som ni också har att läsa på. Så tankekollektiv definierar Fleck som en gemenskap av människor som utbyter idéer och tankar och står tankemässig växelverkan med varandra. Så har vi härmed definierat läraren av tankeområdets historiska utveckling. En gemenskap av människor helt enkelt. Och en viss vägvetande och en viss kultur, alltså av en särskild tankestil. Det känns som att jag missar ett ord här när jag skriver av citatet. Men så ett tankekollektiv, den process egentligen då som uppbär och utbyter idéer, är ju att det vid en given punkt i historien finns en gemenskap, en forskargemenskap helt enkelt, som utväxlar idéer. Och detta sker enligt en specifik tankestil. Och detta är ju i princip väldigt nära begreppet vetenskaplig paradigm som vi hittar hos Kuhn senare. Och sedan skriver Fleck då att tankar vandrar från individ till individ. Och de blir mer eller mindre omformade allt eftersom andra individer knyter andra associationer till dem. Så när vi så att säga undervisar om syfilis eller när vi utbildar oss och när vi forskar, så är det inte en 1-1-överföring. Det är inte så här att man bara dubbelklickar och så får vi alla laddar vi ner samma pdf-fil från Canvas, utan det sker hela tiden lite ändringar då. Mottagaren förstår strängt taget aldrig en tanke helt på det sätt som avsändaren har avsett. Så det finns också det här att det är egentligen ett hermeneutiskt problem här då, att den ena läkarens förståelse av syfilis kommer ju att vara annorlunda än den andra läkarens erfarenhet av syfilis. Så när de båda pratar om syfilis så pratar de ju delvis om lite olika saker helt enkelt. Och sen då så ställer han då, efter en serie av sådana vandringar finns praktiskt taget ingen kvar av det ursprungliga innehållet då, speciellt över tid då. Så i över tid så kan vi spåra syfilisbegreppet och det där ursprungliga innehållet om himlakropparna och stjärntecken och sådana grejer finns ju inte längre kvar. Det har vandrat så länge att det på 1900-talet har fyllts med en annan innebörd. Vems tanke är det då som cirkulerar? Uppenbarligen tillhör den kollektivet och inte någon individ. Så vi kan heller då, som en delvis en reaktion mot att, liksom att den individuella forskaren arbetar i ett vakuum under sin begreppsbildning, så är begreppsbildningen alltid en sån här då kollektiv process. Och det här kan vi också jämföra med vetenskapssociologin. Och i det här fallet så är det liksom hos Zilsel och Mannheim då, att det finns inte någon sån här
En individ tänker inte, utan man tänker alltid kollektivt eftersom vi är del av en, så att säga, tankegemenskap i någon mening. Så när jag talar nu så talar jag liksom som egentligen så är det, så att säga, 1000 röster i mig som har bara råkat ta sig igenom mig just nu. Ett helt kollektiv. Redan min användning av språket här och att vi förstår detta är inte subjektivt vad jag säger. Gör ju att jag inte äger, så att säga, ordet på det sättet. Ett annat begrepp som dyker upp är begreppet social förtätning. Och det här är någonting då som mot slutet av kapitel 2 så redovisar Fleck lite hur han är inspirerad av sociologer som Comte, Durkheim, Jerusalem och så vidare. Och där då så lånar han det här begreppet om, eller han myntade, men ursprunget är från sociologin här, om social förtätning. Det vill säga, det finns en föreställning då att, så att säga, det här med att vi ömsesidigt bekräftar, speciellt då det är vad han säger, att i primitiva samhällen så finns det en väldigt stark sån här ömsesidig bekräftan om att det är så som föreställningar blir, växer sig starka i ett samhälle. Men då menar då Fleck att det här är, kan vi också säga om forskningen, den mest rationella utav praktiker då, att här sker det också en sån här social förtätning där vi, så att säga, socialt bekräftas i vårt forskande då. Så att jag kan inte bara avvika här, utan om vi forskar om syfilis här inne så gör vi det, och det finns en slags social förtätning där vi kommer till en gemensam förståelse. Och det som då han vänder sig emot då, det är att det här visar lite på att det finns inte några tydliga regler här om där vi kan differentiera bra från dålig vetenskap. Alltså det finns ingen mening egentligen så att säga, ställa upp sådana här normativa regler, eftersom begreppen står i ständig förändring och så vidare. Och det här då blir någonting som mer ligger då kanske i linje med Kuhns inkommensurabilitetstes här, att vårt vetande vilar knappast på något fundament. Den mekanism som ger upphov till idéer och sanningar hålls vid liv bara genom en ständigt pågående rörelse och växelverkan. Så här är väl kanske Fleck mer kuhniansk i den meningen att det finns då inget fundament här som kunskapen vilar på, utan det är genom en slags växelverkan och ständig förhandling som begreppen blir mer och mer stabila, eller mindre stabila då, om man så att säga, det börjar dyka upp en massa avvikande observationer. Jag stänger av inspelningen.